Och sen att hon är ju så, alltså att hon är bra på det hon gör, det är ju ingen snack om saken, men att hon är också den bästa gråtmotorn. Alltså när man, när livet är för jävligt, vilket det ju är mesta delen av tiden när man har fyllt 25 liksom, då behöver man ju böla ur systemet ibland liksom. Och det finns ju inget som är bättre för att få igång det än musik. Och Adele är ju helt outstanding när det kommer till gråtmusik. Alltså fy fan vad man har gråtit till Adele. Och också, det är sjukt att man har ju gråtit så mycket för hennes skull också. Att man har lyssnat på de här albumen och bara, fy fan vad hon har haft det tufft alltså. Den här stackars tjejen, fy fan vad hon har träffat mycket sviniga män. Det är ju helt sjukt ju. Hon är liksom, det räcker till 3 album, hon har inte ens fyllt 30. Det är ett fruktansvärt, fruktansvärt liv den här stackars tjejen haft. Men sen började jag lyssna lite mer på Adele. Och då insåg jag att så är det inte alls det. Det är ju inte en massa män som har varit taskiga mot Adele genom åren. Alla låtar handlar om en och samma kille. Som Adele i sin tur är helt besatt av. Alltså hon är fullblodspsykopat när man börjar lyssna. Jo, det är sant. Jag ska bevisa min tes. Jag har tagit fram lite Adele-texter här. Eller jag har tagit fram allihopa faktiskt. Men det börjar direkt på första skivan. Den heter 19. På den här skivan så är det bara lite små ledtrådar. Men om man vet vad som händer sen så är det här en viktig kunskapsgrund att ha och stå på. Så att ni kommer att få den också. Första skivan, 19, hon är 19 år gammal. Tredje låten, Crazy For You heter den. Det är här allt börjar. Found myself today singing out loud your name. Bara, det är ju lite bananas att hon springer omkring och sjunger högt för sig själv. Men det är ju ändå hennes jobb så att det får vi köpa. Men det är ändå lite kokovibbar på den grejen. Men, you said I'm crazy, if I am, I'm crazy for you. Det är den meningen som är nyckeln till att låsa upp hela Adeles artisteri. Det är här det börjar liksom. Du kommer ihåg den meningen. Samma låt fortfarande. I keep on trying, fighting these feelings away. But the more I do, the crazier I turn. Hon är bara 19 år, men hon känner redan själv, jag är fan en kaninkokerska i blivande. Alltså det här kommer att flippa ur. Och det gör det nästan redan på nästa låt. Den heter Make You Feel My Love. Nu är det ingen gullig kärlekslåt längre. Nu är det tvång bara. I've known it from the moment that we met. No doubt in my mind where you belong. Det är inte som att den här killen har något val heller. Nej, hon tänker kväva honom mellan sina arbetarklasspattar tills han viker ner sig. Det är inget snack om den saken. Och sen flippar det verkligen nu på nästa skiva då som heter 21. Hon är rik, hon är känd, hon har en ganska trygg grund att stå på. Hon känner jag behöver inte hålla igen. Nu ska det här jävla aset få ordentligt alltså. Första låten, Rolling in the Deep. See how I live with every piece of you. Styckmord. Så. Nu är det ingen liten kvävning längre. Nu är det hot om grovt våld från Adeles sida. Nej Magnus, det är klart att det inte är det handlar om, fattar du väl? Jo, det är det handlar om. Nästa textrad helt seriöst är Don't underestimate the things I will do. Hon kan inte bli tydligare vad det här handlar om. Samma låt fortfarande, I'm gonna make your head burn. Det är helt oklart varför det behövs, men hon är galen alltså. Hela skivan är galen. Låten direkt efter, den heter Rumor Has It. I den låten, då är Adele arg, för omväxlings skull. Då är hon arg på den här killen. Den här gången är hon arg för att han har träffat en ny tjej. Och då är första textraden, She's half your age. Här har vi ju två alternativ. Antingen så har Adele varit ihop med någon som är väldigt mycket äldre än Adele. Då är hans nya tjej ungefär i Adeles ålder. Då borde inte Adele vara sur på just den nya tjejens ålder. Eller så har Adele varit ihop med någon i sin egen ålder. Och i så fall är hans nya brud typ 11,5. Det är liksom inte... Det är inte okej. Men hon ska ha tillbaka sin brännskadade pedofil till vilket pris som helst. Det är inget snack om saken. Nästa låt. Set fire to the rain. Hon sitter hemma och googlar napalm liksom. Det är på den nivån. Jag skiter i att vi bor i England. Det regnar hela jävla tiden. Någonting finns det väl som brinner i vatten. Han ska ha det här jävla aset. Och sen när man verkligen fattar hur utflippat det är. Det är ju största hitten också. Someone like you heter den. I hate to turn up out of the blue. Uninvited. But I couldn't stay away. I couldn't fight it. I'd hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me, it isn't over. Alltså, förstår ni? Och var den här killen? Jag menar, det finns ju en kille någonstans som sitter hemma i sin fåtölj och bara håller sig i karmarna med så här vita knogar, liksom väntar på nästa hot. Det är helt... Alltså, jag hoppas så mycket att han har träffat en ny tjej på riktigt, den här killen. Fy fan vad det skulle vara kul. Hon måste ju vara så fruktansvärt trött på Adele, hans nya tjej ju. Den jävla subban, vad är det för fel på henne? Jag kan inte ens gå och handla utan att det kommer nya hot i högtalarna. När var du ens ihop med Adele? Jag har aldrig varit ihop med Adele. Hon frågade chans i 4:an. Jag sa nej.
Vi har aldrig varit ihop. Och sen, hon är så jävla smart också, Adele, för att första skivorna, 19 och 21, är två år emellan. Sen går det några år, han hör ingenting. Han slappnar väl av det här med fåtöljen kanske. Bara, fan vad skönt. Efter fyra år bara, hello, aj, men vad fan. Hon ger aldrig upp. Och då är det ju, då är också det sjuka. Det sjukaste är att det är också första singeln från plattan, så att det ska inte vara något snack för den här killen, utan det är direkt bara. Då ringer hon från en telefonkiosk i USA, det är en konstig video, en konstig idé, men hon gör det i alla fall. Då säger hon direkt, jag måste ha ringt 1000 gånger, erkänner hon rakt ut. Vad fan, Adele, du ska ju ha besöksförbud, du får låta bli nu. Du kan ju inte ringa 1000 gånger till ett gammalt ex, du får ringa kanske 7-8 gånger max, sen får du lägga av. Särskilt om du är rik, känd och snygg, vad fan, skaffa Tinder, gå en drejningskurs, gör någonting, släpp den här killen nu. Nej, hon har ringt 1000 gånger från USA. Varför har hon gjort det? För hon vill tala ut om någonting som hände för flera år sedan, säger hon. Alltså vi vet ju redan att den första låten om den här killen, den skrev hon när hon var 19. Så det är någonting som hände när de var 17-18 år som hon vill tala ut om. Så till den milda grad att de ringer 1000 gånger från USA. Och då är refrängen, I'm calling from the other side. Alltså från USA, det är det den handlar om. Han slappnar väl av det här med fåtöljen igen kanske. Bara, åh fan vad skönt, hon är fortfarande helt jävla skogstokig. Men hon är i alla fall i USA. Det är ju ett steg i rätt riktning. Det är klart att det inte är. Det är bara ett Adele-knep. För sen sista refrängen, då har hon bytt text plötsligt. Då går texten, I'm calling from the outside. Då står hon utanför hans hus igen. Helt galen. Alltså, man måste älska en sån artist. Hon är helt fantastisk. Alltså, hon har lagt hela sin karriär på att ge igen på en kille. Jag tycker det är helt, helt underbart. Alltså, det finns fan ingenting jag tycker så mycket om i populärkulturen vi konsumerar just nu som jag tycker om Adele. Alltså.